Hej och välkomna till WIP Media och kanalen där vi pratar produktion och utgivning av böcker. Idag vill jag prata om F-pris. Det känns som att det råder lite förvirring kring vad F-pris är för någonting, hur det fungerar och vad det egentligen används till. Så är det här något som känns intressant så häng kvar. Okej, okay, då ska vi dyka ner i f prisjungen och reda ut begreppen här lite grann. Det här kommer att bli en kort film, men jag tycker ändå att det kan vara värt att reda ut vad det här handlar om. F-pris är alltså ett pris som man sätter på böcker. Det är det priset som återförsäljare betalar för att köpa in boken och sen sälja den vidare. Hela bokbranschen i Sverige idag bygger på F-priset. Det är alltid F-priset man pratar om aktörer emellan och det är ett F-pris som är exklusiv moms. Så när man pratar om att en bok har ett F-pris på 100 kronor så innebär det alltså att det är vad återförsäljarna betalar för att köpa boken av förlaget. Och då är det alltså 100 kronor ex moms. Men vad innebär det då i förlängningen? Jo, det är ju så här att F-priset är det enda priset som du som utgivare kan påverka. Du kan inte styra vad Adlibris, Bokus och de andra aktörerna tar för din bok när de säljer den till slutkund. Du kan bara påverka F-priset. Därför är F-priset väldigt, väldigt viktigt. I F-priset måste det finnas ett antal marginaler. Dels så ska du ha en marginal för själva produktionskostnaden av boken. Du måste ju få täckning för de kostnader du faktiskt har lagt ner för att få fram boken. För det andra så ska du ha en marginal för rabatter. För i de allra flesta fall när man pratar med, med olika leverantörer så, så vill de få till någon form av rabattskala. Om de köper in många böcker, om de köper in eh, vid en viss tidpunkt, vid en kampanj eller liknande, så vill de kunna få rabatt på F-priset. Och då är det viktigt att det finns en marginal så att inte F-priset med rabatten är lägre än vad du faktiskt har gett för boken från början, för då går du med förlust. Med andra ord så ska F-priset innehålla de här bitarna och den ska även innehålla en vinst för dig som utgivare. Du måste ju tjäna på boken. Och är det inte du som är författaren till boken utan du är bara en förläggare, då är det jätteviktigt att det i den här summan som F-priset består av även finns ett utrymme för att betala ut royalty till författaren. Och det kan ju även gälla illustratörer och andra aktörer som är inblandade i bokprojektet. Men hur ska man då veta vad återförsäljarna tar för boken? Det kan man inte egentligen. Det skiljer både från bok till bok och från eh, återförsäljare till återförsäljare och genre till genre. Men om man ska göra det enkelt för sig när man ska beräkna sitt F-pris på boken så kan man utgå från följande. Näthandeln, det vill säga Adlibris CD-On och company. De lägger på cirka 50 procent. Någonstans mellan 35 och 55. Men räkna med cirka 50 procent. Så om din bok har ett F-pris på 100 kronor så kommer den alltså säljas ut till kund för 150. I de här 50 de påslag som de gör ligger alltså även momsen inräknad på 6 om det nu är en tryckt bok. Om man tittar på traditionella bokhandlare så har de en marginal på cirka 100 Det vill säga samma bok, F-pris 100 kronor. Och då tar bokhandeln nere på hörnan cirka 200 kronor för boken. Det här kan också variera från bokhandel till bokhandel och även hur intressant din bok är för dem just där och då. Tycker de att det är en väldigt het bok som de jättegärna vill sälja så kan de säkert tänka sig att gå ner lite i marginal och erbjuda antingen boken till ett, till ett lägre pris eller på något annat sätt klippa sin egen marginal. Så det här innebär alltså att när kunden köper boken för 200 kronor så får du bara 100 kronor för den boken. Och det är inte riktigt sant heller för att F-priset är ju det som återförsäljaren köper in boken för. Oftast är det så att man har en distributör mellan sig själv och bokhandeln. Och de ska också ha en del av kakan. Det innebär alltså att om du säljer för 100 kronor så kanske distributören vill ha 20 av F-priset. För oftast utgår deras priser från just F-priset. Så nu har du istället för 100 kronor bara 80 kronor kvar. Och då är det den summan som ska täcka alla de här sakerna vi pratade om innan. I form av produktion, royalties och så vidare. Kakan blir alltså mindre och mindre. Men det är viktigt att tänka på att allting snurrar kring F-priset och vilket värde det har både gentemot distributör, gentemot branschen, det vill säga återförsäljarna och slutligen gentemot kunden. Och kom ihåg, du kan alltså inte påverka utpriset av en bok. Du kan inte bestämma att boken ska ta 269 kronor för din bok. För det bestämmer de själva. Och priserna går upp och ner. Boken kan ena dagen kosta en viss summa. Nästa dag du tittar så är den dyrare eller så är den billigare. Och allt det där påverkas av deras interna algoritmer. och de kommer de aldrig någonsin att avslöja, de är rätt hemliga. Och de skiljer som sagt var även mellan olika återförsäljare. Så det är inte ens lönt att försöka lista ut det och det är därför också som det är bra att ha en generell modell för hur mycket de lägger på i respektive marknadskanal. Så om man ska summera det hela så F-priset är det priset som återförsäljarna betalar. Där behöver finnas en viss marginal för rabatter. De lägger på mellan 50 och 100 beroende på om de är näthandlare eller om de är traditionella bokhandlare. Det är i stort sett allting man behöver veta om F-pris. Lycka till nu med din bok och så hörs vi igen i nästa film. Hejdå!